Nitten önskar jag mig saker av tomten, men han är jävligt rörd och inte som jag. Han sa, du får inte ha så mycket saker på din lista, ifall är det, sa jag. Och då går någon i skägget. För tänk om alla kunde tycka som jag. Tänk om alla kunde tänka som jag. Då skulle jag ju slippa att skriva deras brev. Då skulle jag slippa tippexa dem in. När jag blev äldre ville jag ha den snygga tjejen. Men hon sa nej, tyvärr inte särskilt intresserad. Så jag blev arg och skrev mest till hennes fula pojkvän. Kyss din bröd, goodbye, farväl, hälsning Alena. För tänk om alla kunde tycka som jag. Tänk om alla kunde tänka som jag. Då skulle jag ju slippa skriva deras brev. Då skulle jag slippa tippexa dem. Och jobba i politiken, då är det mycket lättare att få det som man vill. För på kommunkontoret har vi fri tillgång till Tippex och en massa andra redigeringsmaterial. För tänk om alla kunde tycka som jag. Tänk om alla kunde tänka som jag. Då skulle jag ju slippa att skriva deras brev. Då skulle jag slippa Tippexa dem med. Tänk om alla kunde tänka som jag. Då skulle jag ju slippa skriva deras brev. Då skulle jag slippa tipsa dem mer. Då skulle jag slippa tipsa dem mer. Ja, det var roligt. Det var jag också.